När man letade trädlärka för så åkte man alltid till gamla grusgropar och lyssnade där. Men nu finns de lite mer utspridda i landskapet igen. De har väl ökat? Ja, den har ökat, men de är ju beroende av de här ganska magra markerna. Mm. Alltså torra, lite steniga, grusiga marker. Sånt som omgav de gamla torpen förr i tiden. Så det är ju när man hävdar sådana marker för att det ska vara en öppen mark med låg vegetation, då kan man få tillbaka trädlärkan. På väg hit så såg vi även rödblada som cirklade över fälten, och det var också en art som har ökat här i framförallt södra Halland, men även i hela Sverige. Den har ökat kraftigt i Sverige. När det var som sämst för rödglada i Sverige så hade vi kanske 20 par och alla var koncentrerade till södra Skåne. Mm. Idag så räknar vi med att vi kanske har uppåt 4000 par. Men fortfarande med en jättedominans för Skåne. Skåne måste ha någonting som passar rödgladan väldigt bra. Va? Men vi har nog några hundra par här i Halland i alla fall. Och det är ju en av de rovfåglar man ser oftast numera. Och så var det ju inte för 50 år sedan. Då var det en stor raritet här. Däremot så hade kontakt med människor som var intresserade på 30-talet. Och berättade, de bor upp i Ätradalen uppåt Älvsred. Och då sa de det att ja, det största vårtecknet, det var när gladan kom. Ja. Och det, så den var ju bekant då. Så den måste ju haft en dykning från 30-talet och framåt och sen återhämta sig igen. Ja, jo, alltså den gick kraftigt tillbaka. Förmodligen främst på grund av förföljelse under slutet av 1800-talet och början av 1900-talet. Sen ovanpå det så kom ju jordbruksgifterna då i mitten på 1900-talet och knäckte den på många ställen. Så när det var som sen så fanns den ju alltså bara kvar i Skåne. Men nu har vi häckningar av rödglada åtminstone upp till Mälardalen och lokalt och tillfälligt även längre norrut. Och vi vet alltså att historiskt sett så har rödglada häckat ända upp till Siljansbygden i Dalarna, så att den har fortfarande lite grann att ta igen. Ja. Jag har ju varit en del i Polen och där ser man inte speciellt mycket rödglada. Mm. Och det är ändå fina jordbruksmarker, men det verkar som att saknas där. Ja, men rödglada har också i Europa en västlig tyngdpunkt. Mm. Alltså det är en västlig art i Europa, och det är ju en av de få fåglar som, där vi nästan kan säga att den är endemisk för Europa. Den finns nästan enbart i Europa och framförallt då i den centrala västra delen. Och vi, med våra stora bestånd så har vi också ett ansvar då för rödgladan. Ja, naturligtvis. Alltså det är en betydande del av det europeiska beståndet som finns i Sverige idag. Ja, jag kommer ihåg på 70-talet när man på nåder fick följa med storebror till Skåne, och då åkte vi till Fyledalen, och det var ju synen av en röd glada, den sitter ju för alltid fast i järnbarken. Och det är en sån vacker rovfågel. Ja, det är en fantastiskt vacker rovfågel som är lite grann lever som en pirat också. Den är ju väldigt skicklig flygare och kan preja andra fåglar och stjäla maten från dem lite grann på samma sätt som en labb. Alltså. Så varje upplevelse av en röd glada är ju en stark upplevelse eftersom det är en sån vacker och elegant och häftig fågel på alla sätt och vis. Och det är ju också ett exempel på att vi kan om vi bara vill. Alltså när vi skapar nya förutsättningar för gladan med framförallt genom att inte sprida en massa gifter i naturen, så kom den tillbaka. Så visst. Ja, det är ju fantastiskt att naturen kan återhämta sig, för att ibland så när man började intressera sig för fåglar och natur på 70-talet, som var det mycket som var nattsvart med pilgrimsvalkar och rovfågelsidan var ju bedrövlig. Ja, och det fanns ju en uppgivenhet hos många som sysslade med naturvård att det hade gått alldeles för långt med kemikaliesamhället. Att det var en väg utan återvändo nästan. Man såg framtiden som nattsvart helt enkelt. Men historien därefter visar ju att vi verkligen kan om vi vill. Va? Någonting som var väldigt på tapeten då, när man var med i fältbiologen, var ju försurningen också, men den pratar vi inte så mycket om idag. Och det har ju också att göra med att även där har vi kunnat när vi har velat. Vi har ju minskat utsläppen av försurande ämnen ganska radikalt. Och
det är fortfarande ett problem alltså med försurning av mark, och nu börjar vi ju få en försurning av hav också. Mm. Men det har ändå gått åt rätt håll, kan man säga. Ja, vi har ju en fond bakom oss här. Jag önskar att ni kunde se nedanför här. Här är fullt med svartvita flugsnappare. Och här finns ju väldigt gott om holkar, som du sa. Över 300 holkar, och de verkar vara besatta, många utav dem. Ja, det är väl ungefär 50% av holkarna som är besatta varje år. Och det är ju väldigt mycket mesar i holkarna, framförallt talgoxar och blåmesar, men också lite entit, och vissa år kan det vara mycket svartmes. Och sen så är det ju enstaka andra arter som häckar i mera speciella holkar, som gör grå flugsnappar och rödstjärtar som gärna vill ha lite öppnare holkar. En sak som jag har funderat på, nu vet jag inte om det har någon relevans överhuvudtaget, men vi säger man matar fåglar på vintern, och man har alltså talgoxar och blåmes framförallt då på många ställen, och sätter upp holkar för talgoxar och blåmes. Konkurrerar de ut några andra arter? För att de får ett överdrivet högt vinterbestånd, och de får bra boplatser. Riskerar man någonting genom att mata och sätta upp holkar? Jag vet inte om man riskerar någonting. Däremot så har det ju visat sig att det finns en konkurrenssituation mellan de svagare mesarna, alltså entita, talltita, svartmes och blåmesen framförallt. Det fanns ju en poplåt en gång i tiden som heter The House That Jack Built, som togs över, alltså ett hus som togs över av någon annan. Och det där är någonting som man ser ganska ofta i områden där det finns talltita. De hackar ju ut nya bohål varje år. De häckar ju nästan aldrig holkar. Och det är påfallande ofta som deras bohål blir stulna av blåmesar. Okay. Så att i viss mån kan det ju finnas en sån konkurrens. Men just på det här området har man också matat fåglar i stor omfattning ända sedan 1960-talet. Och den fågelmatningen är nog en stark orsak till att vi har så stora bestånd av just blåmes och talgoxe här. Mm. Ja, det, när man går omkring och tittar här, det är ju otrolig fågelrikedom. Mm. Det är väl en uppmaning som man kan ge till folk som är i trakten att åka in till Björkelund. Och se och lär. Se och lär, ja. Hur man kan bedriva en skogsfastighet och vilken biologisk mångfald här finns. Och med gökar, och jag har ju sett mycket hackspett här också. Och lite sorkar. Så att det är mycket att se här. Men ytterligare en art som finns här, och som inte är någon fågel då, men som har ett ovanligt tätt bestånd, är ju faktiskt hasselmus. Och den har ju säkert också gynnats av alla de här holkarna, för vissa perioder så bor de i holkar. Andra perioder så bygger de ett gräsbo i en låg buske eller i någon tuva eller så. Men när man rensar holkarna här på hösten så är det ganska ofta man hittar hasselmöss i dem. Och det är ju en fascinerande liten gnagare med en luden svans alltså. Och den är så söt, om man kan säga det, om en liten mus. Alltså. Den är verkligen ett sött litet djur. Jag träffade en som jobbar på Televerket, och deras telefonstationer, de här små fyrkantiga lådorna som stod ut med vägkanterna. Jag vet inte om det finns kvar fortfarande, men det var tydligen ett väldigt populärt tillhåll för hasselmöss. Ja. Så att han hade ju koll på många hasselmösslokaler tack vare att han hade varit inne och öppnat de här skåpen och sett. Men då har nog förmodligen de här skåpen stått i en lite rikare miljö, lite mer varierad miljö, för hasselmusen är också en art som gärna vill ha lite större variation än vad det modernt, hårt drivna skogslandskapet idag erbjuder. Så man kan önska sig ett litet återtåg till mer biologiska hänsyn i skogsbruk och jordbruk? Det har ju hänt en hel del på skogsbrukssidan, speciellt när det gäller miljöanpassning, men det återstår ju fortfarande mycket alltså. Det finns väldigt mycket att göra, och väldigt många som sysslar med skogsbruk, de lever kvar i det gamla slentrianen att det är bara gran som gäller. Nu ser vi ju några torrår här på senare tid, och så ser vi vad granbarkborren ställer till. Mm. När man har planterat gran på marker som egentligen inte ska hysa gran. Ja,
Det finns ju en återskapad ljunghed här. Det är väl en naturtyp som var vanlig i Halland förr? Och ja, Halland dominerades av ljunghedar, åtminstone inlandet i Halland och delar av kustområdet också. Idag så har vi ju ljunghedar bara kvar i några små enstaka reservat. Ja, varför försvann de då? Ja, de planterades igen med skog. Ljungheden var ju någonting som hörde till utmarksbetet. Förr i tiden så hängnade man in sina åkrar och så drev man djuren ut på utmarkerna och så fick de gå där och beta större delen av året. Och då skapades de här ljunghedarna efterhand på grund av hårt bete och regelbunden bränning. Och de ljunghedarna, de har sin speciella flora och fauna. Och nu så har man då återskapat en liten ljunghed på några hektar här på Björkelund. Och det är ju så fantastiskt att se här. Man ska komma hit i slutet på maj när ginsten blommar. Den riktiga ginsten, alltså den som är Hallands landskapsblomma. Då lyser det gult där så härligt. Och så hör man trädlärkorna med sin mjuka flöjtande vissling. Alltså. Det är lite vemodigt över trädlärkan. Ja, vemodigt men samtidigt väldigt, väldigt vackert. Oh ja. Det är en av de vackraste fågellåtar man kan uppleva. Och alldeles särskilt när hannen sjunger för andra kullen. Det gör han framåt midsommartid och då sjunger han främst på nätterna. Och en stilla natt när man kanske hör en nattskära som sitter och spinner någonstans. Och så hör man det här trädlärkesången. Det är så det går rysningar genom kroppen alltså. Kan man tänka sig att om min nidbild av Skottland, jag har aldrig varit i Skottland, men liksom stora hedområden med ljung. Och såg Halland ut så på 1800-talet? Ja, det var ju till stor del öppet alltså. Det fanns skogsrester lite här och där alltså, men det bestående intrycket var ju att det var ett öppet och magert landskap. Det var säkert inte särskilt trevligt att leva här. Det var fattigt alltså och eländigt. När jag växte upp så träffade jag två äldre kvinnor. De hade varit med och planterat det som idag heter Nordskog som var ljunghed. Alltså gränstrakten mellan Halland och Västergötland, Grimmared, ja, mellan Varberg och Marks kommuner. Och de sa ju också att det var ett helt ljunghedsområde. Det var ju då nödhjälpsarbete under första världskriget. Så att de hade, och det, idag så är det ju ett, ja, inte urskogsområde, men det är dit Varbergsgårdarna åker för att uppleva riktig skog. Ja, jo, alltså i många fall så de här skogsplanteringarna som genomfördes, de blev ju inte jättebra med skogliga ögon sett. Skogen togs här på vissa ställen men inte på andra ställen. Och på de här andra ställena där sköt upp andra träd, lövträd och kanske en och annan tall. Det var inte bara granar alltså. Och det blev en ganska varierad och fin miljö alltså. Ja, med de orden så tackar vi från Björkelund. Vi tackar Anders Widheim och vi hoppas att vi kan återkomma med fler avsnitt från den halländska naturen och fågellivet i södra Sverige. Tack för att ni lyssnade och tack Anders. Tack så mycket.